då börjar resan. Vi befinner oss i Ystad. En av Skånes vackraste små städer där Wallander höll till. Elliot, jag och Vesna på väg ner till vårt andra hemland, Tyskland, på en 12 dagars rundtur. Besöka vänner och släktingar och dricka vin och handla. Hamnen, båten har inte kommit än. Vi ska inte åka med Unity Line. Den går till Polen. Det ska vi inte den här gången. Dimman börjar lätta. Det är 18 grader. September, mitten. Riktigt skönt ute. FRS heter rederiet. Snabbåt. 2 timmar och kvart ska det ta. Det ska bli underbart. Här kommer så deras snabbåt FRS. Skånejet. Ystad Sassnitz. 2 timmar och kvart. Vi prisar ungefär 1400 spänn för en stor husbil på 2 personer. Sassnitz nästa. Så är jag framme i Sassnitz i Mecklenburg-Vorpommern. Och nu siktar vi mot Oranienburg. Nere i delstaten Brandenburg. Ungefär 3,5 timmes speedresa. Och snälla, bli prenumerant. Jag är jätteglad. Det hjälper Mask Husby på det sättet utvecklas. Nu står vi i Oranienburg på en väldigt trevlig liten ställplats. Vi fick gräsmatta, vilket jag är nöjd med. Alternativet är att tränga sig nere i hamnen. Och där nere står bilarna väldigt tätt. Den lilla, men gulliga hamnen. Det är helt uppenbart att det är inte båtarna som lever på här, utan det är husbilarna som bringar inkomster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 husbilar här nere. Och är det 20-25-tal uppe på parkeringen och gräsmattan. På andra sidan har vi en lite större hamn som också tillhör Slottshafen och Oranienburg. Där är det betydligt fler båtar. Gulligt. Och här har vi så slottet. Slåss Oranienburg. Och då även en slåssrestaurant. Och här på andra sidan ån, floden, har vi då centrum och staden. Första dagen avslutas med en underbar middag. Italiensk middag. En fantastisk pizza och en fantastisk pizza. Pasta. I natt eller gårkväll har vi min rolig sak. Vår toa blev kaputto. Vi är nu alltså på Gedenkstätte och museum Sachsenhausen. Och så var dagens äventyr över. Imorgon fortsätter vi nya äventyr och vi kör vidare söderöver. Häng med så ni inte missar någonting. Det är 12 dagars resa och det blir 12 avsnitt. Tack och hej!